Nej, jag hade kameran på landning så ni fick inte följa med när vi åt frukost och sånt. Men ja, idag är en ny dag och vi ska göra... Men sluta. Vi ska göra samma sak som vi gjort de andra dagarna. Vi ska sula. Nej, jag är till Pelen. Och vi har stått och tittat på sköldpaddarna. Idag vill inte jag vara i fokus nu, så kör jag på SPF 2 sololja på armar och ben. För att jag kan inte komma hem härifrån så här jävla blek som jag är nu. Alltså, jag får lite färg. Alltså kolla min hals. Den är kritvit. Nu är vi tillbaka på i lägenheten igen. Klockan är typ runt 4. Så jag fick vara nog med sol för idag. Och jag ska sätta mig med datorn. Och redigera lite bilder och lägga upp på bloggen. Jag ligger en dag efter. Så jag får ta tur med det. Han har en jävla massa duvor. Nu så är jag färdigfixad och vi ska snart gå och äta middag. Det var kallt idag där ute så jag tog på mig min sån här typ t-shirtklänning och en stor kofta. Så att jag inte ska frysa. Det är typ lite mulet och så nu. Så det är inte så fint väder nu på kvällen. Men det har varit fint på dagen. Mina läppar är jättetorra. Kolla på sköldpaddorna. Det är en jättefin mise. Långhårig. Nu kommer katten gåendes. Kom då kompis. Ja, kom då. Kom då. Vad ska du? Hej. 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 Du var ju långhårig du. Kan du lukta? Ja. Hej då. Han är rädd för dig, pappa. Nej. Är du väskan, ja? Mm. Är min hand? Nej. Hej då. Nu är vi här i den här i det fina kvarteret igen. De andra hotellen är jätteflöta också, men bara för det andra flöta ligger där så tycker man inte de andra flöta. Precis. Och pappa pissar bakom en palm. Böter på det. Och jag gick in i en palm. Böter på dig? Ja, nej. Och vi ska gå till, det har varit supermarket i Meloneras. Jag tror att vi är i Meloneras nu. Så det har varit supermarket där som vi tyckte om. För det var mycket grejer. Så där ska vi handla. Ute på promenad, här kommer mamma. Nej, jag får inte vifta för att ta taxi nu att vi ska åka taxi. Ja, det hände häromdagen, jag och mamma, vi skulle ut och fota. Och så kom någon taxikörande skulle hjälpa oss att peka var vi skulle gå. Så trodde han att vi menade att vi ville ha taxin. Men nej. Ska vi inte ha någon taxi? Nu har vi hittat affärer. Här är en mango. Så det är kul. Båda är ju gott. Nu hittar vi ett supermarket där vi hittar snaps och godis. Allt man behöver för en bra kväll. Och jag har handlat en tröja på en affär. Som är jättefin. Falling back in love again. Nu så är vi hemma igen i lägenheten. Och vi gick ner till typ Meloneras. Och vi handlade faktiskt ganska mycket. Så det var nice. Men ja, nu så ska vi gå och lägga oss. Så jag tänkte avsluta dagens vlogg. Så det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och jag är fullt medveten om att jag har glömt att typ avsluta visan. Men hjälp! För fan! Men ja, vi ses imorgon. Hej då!